Vi byter ämne, det ska handla om mobbning nu. Ni är många, många som har ställt frågor till Sara och Lia som är tillbaka. Och jag tycker första frågan från Helene angående hennes son Hugo är verkligen spot on. Hon skriver så här: hej, min son Hugo som är 9 år undrar varför mobbar vissa barn andra barn, Sara? Ja, och det finns egentligen inget enkelt svar på den frågan skulle jag säga. För det här handlar ju om komplexa processer, människor emellan. När det handlar om individen i sig så kan det handla om att ett barn kanske är utsatt själv eller mår dåligt. Det kan handla om gruppprocesser, grupptryck. Men ofta handlar det ju mer om strukturen som barnen är i för stunden. Vilka normer och värderingar som råder där och då, tänker jag. Så det handlar inte om en enskild individ eller en viss människotyp som är de som utsätter, utan det är mer komplext än så. Mm. Jag var också mobbad när jag gick i lågstadiet och jag får den frågan ganska ofta idag, ja, i vuxen ålder. Varför blev du mobbad? Jag har ingen aning. Nej. Det är enormt svårt att svara på. Mm. Men där och då så undrar man ju lika mycket varför just jag. Den skammen är ju oerhört stor, ja, också. Ja, precis. Fler frågor här från Amanda. Min son har varit utsatt av ett gäng på skolan och jag blir själv väldigt upprörd och orolig. Är orolig att jag gör allt större. Jag är så orolig, jag kanske gör allting större om han märker min reaktion. Eller kan man inte reagera för starkt? Det är en bra fråga. Mm. Vad säger du, Elias? Ja, jag blir ju upprörd när jag hör någon som är mobbad. Och i och med att min egen dotter var mobbad. Jag tror att det är väldigt viktigt att säga ifrån. Att som förälder reagera. Naturligtvis prata med barnet om det. Och sen även ta tag i det med skolan. Så att det verkligen man, ja, så att skolan gör någonting åt det. Men där pratade du också om att inte reagera för snabbt. Ja, precis. Jag håller ju med dig där att vi vuxna behöver både reagera och agera. Men ibland har vi vuxna en tendens att springa iväg lite fort i de här situationerna. Vi vill fixa, och det är ju med omtanke om barnet såklart. Men vi riskerar också att lämna barnet där barnet är just då, med de här svåra tankarna och känslorna som barnet har. För barnet behöver då en trygg vuxen som är där, lyssnar och finns kvar och finns med barnet i den här stunden. För det gör också att hela situationen och alla de här svåra tankarna och känslorna blir mer hanterbara för ett barn. Så ta det lite lugnt. Mm. Men man ska inte åka till skolgården själv och ställa sig där och gå på plågoandarna, eller hur? Precis, utan, det skulle jag inte vilja rekommendera. Ja. Mm. Vad ska man göra då? Ta kontakt med skolan, eller? Ja, läraren. Ja, precis. Det är väl en jättebra första start, tänker jag, att ta kontakt med läraren. Mm. Men också så här, förmedla hopp till barnet. Mm. Det finns en möjlighet till förändring. Det går att få hjälp, du kommer att kunna må bättre. Vi kommer kunna hitta ett sätt att din situation blir bättre än den är just nu. Försöka bryta det där supermörkaste stället, precis, där man ju är på, då, och precis, skammen. Och kanske uppmuntra, vad bra att du berättar. Exakt, jätteviktigt. Ja. Från Johanna, vi har fört en kamp mot skolan ett tag nu. De vägrar att acceptera att min son är mobbad. Och de har ju ett ansvar. Vart kan vi vända oss för att få hjälp? Mm. Och där, jag fastnar lite på det här ordet, en kamp mot skolan. Ja. För jag tänker att de har givit upp där. Ja, alltså, precis. För jag tänker att vi behöver försöka tänka med skolan. Mm. Vi behöver jobba tillsammans, vuxna tillsammans i det här. Sen kan det vara så att skolan faktiskt inte har tagit sitt ansvar i den här situationen som det verkar uppenbart här då. Och då tänker jag att då behöver man vända sig först och främst till en skolledare på skolan. Och om man inte får någon respons där då så kan man vända sig till kommunen. Mm. Men det finns också något som heter barn- och elevombudet som ligger under Skolinspektionen dit man kan vända sig om man upplever att skolan inte har tagit sitt ansvar när det gäller just mobbning och kränkningar. Det måste ju vara så fruktansvärt att känna att man inte blir lyssnad på. Ja, precis. Det är det ju. Både för barnen och för de vuxna, ja, i en sån här situation. Mm. Här kommer en till fråga från Vivian. Varför pratas det bara om mobboffret? Hur vi ska hjälpa dem? Det är fruktansvärt det som pågår. Det som också ska pratas om och hjälpas är ju också mobbarna. Det är det bästa och enda sättet att få stopp på de här vidrigheterna. Hur är dessa barn fostrade och hur är det med deras föräldrar egentligen? Jag blir så arg. Min dotter mobbades på 80-talet och jag vet vad det handlar om. Du var inne på det förut, Elias. Ja. Ja. Jag var ju också den som mobbade. Jag har varit mobbad och jag har varit den som har varit
varit elak och trakasserat. Och någonstans där, anledningen till varför jag gjorde det är ju naturligtvis för att genom att trycka ner andra så lyfter jag upp mig själv, och då är det ingen som vågar trakassera mig någonstans. Men någonting som jag hade önskat där och då var ju att någon vuxen eller någon lärare hade kunnat ta mig åt sidan och sagt att Elias, du har ett värde själv. Du behöver inte vara tuff. Du är tuff som du är ändå, utan att du trycker ner andra. Någonstans där, för att om man bara säger till mobbarna att de är dumma och det är fel på er och så vidare. Jag tror att det gäller att bygga upp även deras självförtroende och deras egen självkänsla så att de inte behöver trycka ner andra. För att du gjorde fel, det visste du någonstans. Ja, men precis. Det tror jag att man förstår innerst inne. Och framförallt också om man själv har varit mobbad så vet man ju egentligen någonstans vad illa det gör en människa när man trakasserar den. Mm. Vad tänker du kring det, Sara? Ja, jag tänker att vi på BRIS har ju kontakt med en hel del barn som faktiskt också utsätter andra. Och det de beskriver är ju just den här bristen på stöd efteråt. Någon som hjälper dem på samma sätt som de kanske hjälper dem som är offer i den här situationen. För det här handlar också om ett offer, tänker jag. Ett barn som utsätter andra och inte mår bra på grund av det. Så där tänker jag också att man behöver tänka till kring stöd och att stärka, som du är inne på. Att se, vad har du för styrkor? Du behöver inte vara den här i skolan. Vi ser annat hos dig. Du är bra som du är. Mm. Är skolorna dåliga på just den biten, känner du, Sara? Vad är din bild av det? Det är svårt att svara på rent generellt sådär. Men utifrån de kontakter som vi har så vittnar ju barn om det. Fler frågor har vi här. Varför införs inte nolltolerans i alla skolor mot mobbning? Det borde alla elever veta så fort de börjar ettan. Och vilka resurser som i så fall borde sättas in? Ja. Så att eleverna kan känna en trygghet och veta att de tas om hand om någonting skulle hända. Ja. Och som det ser ut idag så är det nolltolerans. Mm. Det är ett krav på nolltolerans. Och det gäller redan från förskolan där barnen börjar. Så det finns ju stora krav, skulle jag säga, på skolorna. Både när det gäller det förebyggande arbetet, men också när det gäller akuta insatser vad gäller mobbning. Sen vet vi ju att det finns liksom ingen generell lösning på det här, hur skolorna ska jobba. Det finns ingen tydlig manual. Utan det skolorna behöver göra är ju att se vilka förutsättningar har vi och vilka behov finns just på den här skolan. För att kunna hitta lösningar och kunna jobba förebyggande på ett sätt som gör att det blir tryggt för alla barn och elever på skolan. Mm. Sen är det mycket idag kunskap också. Jag menar, en stor del av mobbningen förekommer ju i sociala medier till exempel. Där finns det också olika kunskapsnivåer, hur man ser det här och kommer åt och vad man kan göra. Vad är era råd där till lärare och föräldrarna förstås? Nej, men jag håller med dig om det här att jobba förebyggande väldigt mycket. Mm. Att barn från början får lära sig. Och det är någonstans som skillnaden mot när jag växte upp, det är ju att man verkligen har, man pratar om värdegrund på ett helt annat sätt än vad vi gjorde tidigare. Så att vi har ju kommit en lång bit redan. Men det är ju mycket. Det är många nya delar som vi inte hade tidigare, just med den här nätmobbningen och sånt där, som är någonting som vi verkligen behöver ta tag i, och som det känns som att vi har inte riktigt hunnit i fatt där. För där är ju ansvarsfrågan lurig, och man vill ju inte att det ska bli ett pingpong skuldbeläggande där mellan föräldrarna och skolan. Mm. Vad tänker du kring det, Sara? Och så egentligen tänker jag att den är inte så lurig, utan det är supertydligt vad skolans ansvar är där. Så fort det finns kopplingar till skolan, oavsett om det händer på nätet eller på sociala medier, då är det skolans ansvar. Sen ska självklart föräldrar vara med och medverka och hjälpa till och trygga barn, oavsett om de är utsatta eller utsätter andra, såklart. Sen tänker jag också en viktig del som vi inte får glömma vad gäller sociala medier och nätet. Det är också att lika lätt som det är att vara taskig och sprida hat, lika lätt är det också faktiskt att sprida kärlek och omtanke via nätet och sociala medier. Och det också kan vara lättare för ett barn som är utsatt att faktiskt hitta nya vänner och få stöd även från personer som kanske barnet inte känner. Och det är också en lättare tröskel in för att hitta annat så här professionellt stöd. Som att chatta med BRIS till exempel. Så jag tänker att vi behöver titta på det också när vi pratar om just utsatthet på nätet. Det är oerhört viktigt att man lyfter även den biten. Tusen tack Sara och Elias för att ni kom. Vi kommer ju givetvis tyvärr behöva komma tillbaka till det här ämnet och prata mer om det. Vi står inför ett nytt år och jag hoppas att vi kommer
komma långt i den här frågan. För det hoppas vi. Tusen tack. Tack.